Invändigt ett pinar vid Kalle som spetsar, gör detta före två brud. Följer det med lucka, det gör tre Ängtorpets Doris. Längre ner i fältet provar fyra pinar vid Serina som befinner sig som fjärde håll i luckan, ner till fem Fandra. Vickeborsen lägger sig på led, ett pinar vid Kalle till ledningen före två brud. Luckan fortsatt stor ner till tre Ängtorpets Doris, där bakom fyra pinar vid Serina med lucka. Denna har i sin tur lucka ner till avslutade fem Fandra. Det är en duo som har stuckit undan, ett pinar vid Kalle kvar i ledarryggen, två brud. Som följer med bakom som tvåa, följs det och gör lucka sedan till tre Ängtorpets Doris. Som håller lucka till fyra pinar vid Serina, fem Fandra avslutar ständigt fältet. Har dock hämtat in metrar. Ett pinar vid Kalle ska upp mot 500 meter passering ut och får angrepp två brud. Som nu provar i andra spår, dessa två håller luckan fortsatt ner till tre Ängtorpets Doris. Ett pinar vid Kalle håller fortsatt ledningen före två brud när ekipagen ska upp mot 500 meter. Ett pinar vid Kalle är den som kommer upp mot 500 meter. Klockan halvvarvet gör vi till 2.11. Ett pinar vid Kalle fortsatt före två brud med bakom. Provar tre Ängtorpets Doris. I andra spår provar nu fyra pinar vid Serina, fem Fandra längre ner. Varvet kvar nu för ett pinar vid Kalle som har stuckit under med några längder före två brud. Följer det bakom, det gör gott gående tre Ängtorpets Doris, där bakom även fyra pinar vid Serina i andra spår. Med i anfallet även fem Fandra nu med varvet kvar. Så ser det lilla fältet ut, fortsatt med ett pinar vid Kalle i ledningen. Följer det bakom, det gör två brud. Fyra pinar vid sidan har fått upp farten i andra spår, invändigt läge för tre Ängtorpets Doris. Avslutar ständigt fältet, gör fem Fandra. Inga större förändringar, ett pinar vid Kalle snart ska upp mot 1000 meters passering. Luckan finns, liten sådan till två brud, upp som trea längre ner, provar nu fyra pinar vid Serina. Följer som fjärde, det gör tre Ängtorpets Doris, fem Fandra är den som avslutar. Har dock fått upp farten nu i andra spår. Upp mot 1000 meters passering med ett pinar vid Kalle i ledningen. Galopp längre ner för två brud. 1000 meter klockas på 2.08,2. Luckan utökas efter galopp på två brud, där bakom följer nu via svåren fyra pinar vid Serina. Gott går det nu även fem Fandra som har hittat invändig position. Denna duo tar upp jakten på ledare. Ett pinar vid Kalle. Följer fortsatt i spåren. Fyra pinar vid Serina med fem Fandra invändigt. Luckan finns i avslutet duon. Två brud, tre Ängtorpets Doris. Ekipagen då går in i slutsvängen. Det är fortsatt ett pinar vid Kalle som leder. Här kommer den jagande duon. Upp som tvåa nu fem Fandra. Fyra pinar vid Serina befinner sig just nu som trea. Gör detta via spåren. Fem Fandra upp och förbi om ledande ett pinar vid Kalle som nu får tredjeplatsen. När fyra pinar vid Serina tar han och andra platsen. Det är fem Fandra som leder. Fyra pinar vid Serina är den som jagar på utsidan. Ekipagen de närmar sig upploppets början med som tredje längre ner. Ett pinar vid Kalle. Ekipagen vid upploppets början. Fem Fandra är den som leder. Fyra pinar vid Serina är den som går i närkamp. Fem Fandra före fyra pinar vid Serina som går i närkamp här med 180 meter kvar till mål. Följer det bakom som tredje. Jag fortsätter ett pinar vid Kalle. Fem Fandra. Fyra pinar vid Serina provar att koppla greppet och slå på kort galopp den sista biten. Maja Görholt sticker undan och gör detta tillsammans med fem Fandra. Nummer två, Bryn.